Första får du betalt, vilket också gör att du kommer krav liksom. Hej, jag heter Matilda Sedlund. Jag läser grafisk form på Nacka Media Gymnasium. Jag ska iväg till ett företag och tala lite om webbdesign och vad det finns för framtid inom webbdesign. Välkommen till Racerfish. Nu ska vi åka skidnings. Ja, jag jobbar ju som AD här på Racerfish. Och då tar sig mellan de sköna våningarna här så åker vi skidnings. Webbdesigner, det låter så flashigt och roligt. Nej, det är jätteflashigt. Vi kommer när vi vill på morgonen och går när vi vill på eftermiddagarna. Och sen så röker vi och dricker och har kul i stort sett och sparar på Star Wars-figurer. Nej, det är inte så. Utan liksom, det är så också faktiskt, ska jag säga. Men vi har ansvar. Så att om jag segar på dagen för att jag är liksom seg i kolan av någon anledning. Och så är det så att jag har deadlines att hålla. Om inte jag är klar med mina grejer. Efter ett par projekt så börjar de upptäcka att den här Fredda, han är hopplös att göra med. Jag kan nämna att många känner att jag måste vara så tuff och ball liksom, för att bli webbdesigner. Mm. Men är det så? Kollar mycket på utseende? Nej fan. Då hade ju inte jag fått jobb. Det är svårt att kräva att folk har så jävla mycket stil när man är 20 bast. Även om alla som är 20 bast här tycker att de har 1000 gånger bättre stil än vad jag har. Så det tycker jag är att man slappnar ju av med åren inte så jävla noga liksom. När du kommer hit så kollar man på vad du gjort, har du väldigt mycket idéer liksom. Verktygen är jävligt bra att behärska. Du behöver inte vara världsmästare på Photoshop liksom. Men man måste kunna det, du måste kunna jobba i rätt paletter. Liksom haja att den här giften blev 1K istället för 7K. Om man kommer in här som liksom 20-åring, då ställer man inte samma krav som man gör på mig som är 35 liksom. Jag tycker inte att du ska ha någon ångest. Du ska inte hämmas i kreativiteten liksom. Du ska tänka som du gör. Och det liksom som jag är anställd för här mycket och som är min starka sida är att jag är Fredda liksom. Det är Fredda Marcus. Det är en skön snubbe.